Välkommen till toppen av berget. Ja, det här är ju en sophög. Har jag för mig i alla fall. Kan du kommentera här nere om du vet att Hammarbybacken är från början en sophög eller en sopstation eller någonting annat. Hur som helst, jag och Robert, vi har spelat in en ny reklamfilm. Kämpat oss hela vägen upp hit. Jag har ramlat. Får se om vi kan få någon b-roll på hela den händelsen. Det här handlar om hur du kan växla upp dina intäkter. Så de senaste 30 dagarna, jag får säga att jag är väldigt tacksam. Så jag personligen fått sälja konsult- och coachningstjänster för 4 950 000. Det är ganska mycket på 30 dagar att sälja för det, så det är jag glad för. Och jag tänkte ge dig 5 stycken tips kring hur du kan växla upp din försäljning så att du kan nå bättre resultat. Låter det bra? Vi gör det snabbt, för det är ganska risigt väder och nu garvar Robert också till att den här blåser ner hela tiden. Men det första tipset, det är, jag vill också säga att personer brukar betala väldigt mycket pengar för att få de här tipsen. Så att tänk dig att du har betalat en sådär 750 000 för att få de här 5 tipsen. Och att du lovar dig själv att, ja men nu ska jag implementera så jag får resultat. Är det okej? Okej, bra. Då är det första tipset, det är att du ska skala ner på riktigt till din idealkund. Och inte bara säga så här, ja men jag säljer till B2B. Eller jag säljer till mellanstora företag. Min granne, han äger en nöjespark, eller flera. Vi brukar skämta om att sätta upp på anslagstavlan på gatan precis bredvid hans hus. Så brukar vi säga så här. Äger du flera nöjesfält och vill öka försäljningen, då har jag något för dig. Ja, fattar du? Det är ju specificitet. Och att du verkligen vet och skalar ner och fokuserar på din idealkund. Både så att du vet vilka deras viktigaste problem är, men också så att de känner igen sig. Den andra punkten här, och kom ihåg de här 750 000 som du har betalat för råden, det är att du ska lansera ett premiumerbjudande. Ja, om du inte har en jättestor social media following så behöver du göra större affärer. Och för att göra större affärer behöver du ett premiumerbjudande. Se till att ditt premiumerbjudande möjliggör att du gör affärer på minst 300 000 om året per kund, även om du är soloföretagare, och att du ser till att du har minst 3 000 spänn i timmen. För att om du gör det, då kommer du utan problem kunna ligga på 3 miljoner om året utan att gå över 40 timmars arbetsveckor. Det låter väl bra, eller hur? Den tredje, det är ju att du behöver ju affärsmöjligheter och leads. Du behöver en transparent, tydlig, enkel och framför allt stabil leadsgenerator. Om du inte har en sån så är det lite kört. Så se till att du bygger en sån. Om du hör av dig till mig och skickar ett privat meddelande så ska jag berätta för dig. Jag ska skicka dig en film där jag visar hur våran funkar. Så att du kan kopiera den om du vill. Den fjärde punkten är att jag fryser nu väldigt mycket här. Men för dig så behöver du då lära dig, inte igen här, att sälja som en kirurg. Ja, du ska bli en doktor. Vi har gjort en film på det också som vi slänger in här. Ja, vi har gjort en film på det också. Och är du på LinkedIn nu så får du hoppa över till YouTube för att se. Och det betyder ju att du använder ramen, framingen av att vara en doktor i hela säljsamtalet. Är det då så att någon är frisk, då skickar ju doktorn hem en. Men om det är så att det är så att patienten är sjuk, ja då hjälper ju doktorn till att fixa det, eller hur? Det sista och kanske det viktigaste som vi får leva efter här just nu, det är att utveckla en bergsfast attityd så att du inte ger upp på dina drömmar utan istället se till att du håller dina löften som du har lovat dig själv. Det var mycket smärta att spela in det här i det här pissvädret. Så att om du tycker om det här, se till att likea och kommentera och dela så att det får lite mer spridning. Tack så mycket. Det värmer. Vi ses.